Vad är här poison? Ja, vi var ju nog nära igår, men, eller när det var. Men då slutade det med att vi sprang rakt in i ett lag som stod inne i bosslären. Han är inne i skogen! Bra! Killa bara, de är helt på kyrki. Det är ändå, han dog, nu sista vet jag vart det. Är han bra kontrerad den här? De där två var inne i busken i alla fall. Fittan vad det här är. Och vittu, jag hipfirar ena i face instantly, men sen blir jag fannad av andra. Speaking of the devil. Jag kan säga en sak, där är han ju! Bakom huset. Jag kan inte fatta att jag sög, vittu, jag missade min shot genom, så jag sköt igenom väggen. Nice shot. Han hann inte heala.